Innan jag började här på TV4 så jobbade jag på en lokal TV4-station. Och en gång så glömde jag bort tiden totalt och sprang in i en direktsändning. Det ska man inte göra. Jag fick inte fram ett enda ljud på flera minuter. Den där sändningen spelade sen mina kollegor upp på en nyårsfest och gästerna vred sig av skratt. Det gjorde inte jag. Så jag tycker lite synd om vissa programledarkollegor här ikväll. Men som tur är så blir det ju inte bara tabbar i Agnetas nyårskarameller. Programmet presenteras av blocket.se. Det som luktar. Det luktar rök. Är det du som... Det luktar. Är det jag som luktar det? Som stinker. Ja, eller hur? Det luktar. Vad är det på TV nu? Nej, men det luktar ju... Kastrullen brinner! Åh, jävlar! Nej, du kan du släcka. Varför ska jag? Nej, akta. Vadå? Akta. Aj! Nu! Aj! Kan du släcka? Aj! Hej och välkomna till mina nyårskarameller. Vi ska som vanligt blicka tillbaka på året som gått, se höjdpunkter från TV4s underhållningsprogram och visa er klipp som ni aldrig tidigare sett. Vi kommer också träffa personer som utmärkt sig speciellt under året. Vi har bland andra med oss här ikväll två av våra främsta friidrottsstjärnor, Christian Olsson och Kajsa Bergqvist. Studion vimlar som vanligt av kända TV4-ansikten och så har vi en Emmy-vinnare här från mordkommissionen Mads Mikkelsen. Men vi ska börja med att titta på något som inte riktigt blev som det var tänkt. Åh, en blatas handska! En paja blir det. Nej. Vad har du gjort? Vad ser det ut som? Gjort illa foten. Kan du rensa undan lite här? Tjena. Aj. Det sprätter lite, men man får ner temperaturen. Oj! Two steps back. Ingen har väl glömt valet förra året. Det man tyvärr kanske minst bäst är alla politiker som väldigt sällan sa något vettigt. Men roligt, det var det. Det är klart att Bo Lundgren är glad. Självklart inte. För att svara på ett par felaktiga frågor. Har folk verkligen blivit så mycket sjukare? Folk är inte så sjuka som man tror. De är sjukare. Vi kliver då från denna triviala fråga enligt församlingen här över till direkt faktiskt till valrörelsens riktigt stora fråga får vi väl säga, nämligen integrationen. Det är en gammal vanlig fråga, jag tänker inte svara på den. Jag återkommer på dig när jag har mera kött mellan benen. Det är dumt att påstå någonting sånt. Men det är ju precis som Göran Persson säger. Jag tycker att man ska vara ärlig och säga på, som svar på frågan. Det är en yrvaken debatt. Nu. Ja. Alltså, nu sitter du och kastar skit på mig. Det är en gammal vanlig fråga. Jag tänker inte svara på den. Jag frågade först. Nej, jag frågade först. Jag frågade dig där ute. Skulle inte du kunna be om ursäkt? Det finns en koppling mellan mustasch och ondska. Ja. Adolf Hitler, Saddam Hussein, Leif Loket Olsson. Det är bara toppen på ett isberg. Det är tragedi för den som drabbas. Det är dumt att påstå någonting sånt. Ja, men tittarna måste ju tycka att det är en jättekonstig fråga. Ja, men för min del är det faktiskt viktigt att säga att... Igår hörde vi en kvinna fråga Göran Persson hur hon skulle klara sin vardag. Vårt förslag är att vi måste helt enkelt förkorta graviditetstiden. Ja, men herregud! 9 månader, det är en ofantlig lång tid. Ja, vi måste få ner graviditeten. Det kanske är en vecka, max. Göran Persson kan inte acceptera att folk får välja barn. Det är en röd seger med
som vi ser det, nu har vi gett demokratin en chans. Nu är det dags för det nakna våldet. Micke Tornving tycker vi ska skippa demokratin och satsa på det nakna våldet. Vad tror ni om det? Som satir kan det vara värt att pröva. Kanske inte på allvar. På skoj i tv-program kanske. Ja, kanske det. Ni träffar ju politiker både framför och bakom kameran. Hur mycket skiljer de sig som person? Alltså, lite skillnad är det. Därför att deras professionella jag kommer ju fram ännu tydligare när kameran är på, tycker jag. Men där har ju du mycket mer erfarenhet. Ja, desto längre du har varit politiker, desto mer politiker blir du också bakom kameran eller privat. Framförallt i en valrörelse som vi precis har haft, så då är man ju nästan offentlig person dygnet runt. Då är det ingen större skillnad. Vilken politiker tycker du är svårast att intervjua, Lennart? Gudrun Schyman, utan tvekan. För att? Hon slutar aldrig. Nej, okej. Och är dessutom skicklig, det ska jag säga, verkligen. Ja, ja. Men hon babblar verkligen på. Och du, till det? Jag tycker att Göran Persson har varit svår. Och det är väl ungefär samma sak. Att han, när han väl sätter igång så är det så svårt att komma in. Mm. Men sen tycker jag Anna Lind är så... Eller hon är framförallt väldigt duktig. Ja. Jo, men de är skickliga som, åt henne. Det är som intervjuobjekt är tveklöst landets skickligaste personer. Har ni några favoriter? Bland politikerna. Utan att bekänna någon färg, men favorit som person bland politikerna. Carl Bildt var ju kul och är ju kul fortfarande, lite personlig. Jag tycker Göran Persson är stimulerande också. Vi har haft rätt många duster genom åren. Mm. Och du? Jag vet inte om jag har någon favorit. Jag har inte hållit på så länge. Du kommer kanske få. Hej, och förbannat jävla välkomna alltså. Vi befinner oss i Dalarna hos den gamle skidkungen Gunde Svan alltså. Och jag håller förhållande mig på att frysa igen. Och den här galningen har hur som helst bestämt sig på att åka skidor till Agneta Sjödins fest i Stockholm från Dalarna. Och han har sagt att han är i storform. Men jag tycker fan i mig han ser mer ut som en jävla sumobrottare alltså. Hör du, sluta upp med vad fan du håller på med där. Det är för fan starten har gått för länge sedan. Vi ska se vad han har att säga till tittarna. Hej. Ja, det har ju blivit en hel del julmat den sista tiden. Och det har ju blivit både julkorv och julhamburgare och... julpånfritt till och med. Man ska absolut inte glömma de svenska traditionerna. Pizza, lasagne och friterad kyckling. Det var tamme fan det jag visste. Men nu får det vara slut på de där jultraditionerna på ett tag. För att nu tyckte att Maria att det började bli lite för mycket av det där. Så nu slet hon av med tomteluvan och sparkade ut mig från julbordet. Och sa att nu lär du ut i skidspåret under. Så det är väl bara att bita ihop och köra igång. Locka fram ståformen och sluta flina. Det såg jobbigt ut för Gunde där. Jag hoppas att han hinner fram i tid. Hans, välkommen hit. Ditt program har ju Farmen, det har ju synts på löpsedlarna nu var och varannan dag. Det har varit idel skandaler. Ja, vi ska göra en liten tillbakablick och se vad som har hänt. Ja, vi tyckte att vi kanske behövde sova. Ja, ni bröt avtalet. Sara, hon är en väldigt speciell tjej. Men ändå hon tänker på sig själv. Det är mycket skitsnack, hårda ord. Jag har varit tagit hand om grisen. Jag har gjort det ta med fan massor nu på morgon. Det enda som du försöker sätta igång gräl alltså. Men Sara. Man kan höja rösten, men man går fan inte fram och muckar. Shh, lyssna på mig. Har inte min hand, okej? Okay? Jag ska inte peta på dig. Okay. Jag går inte att smöra för en dum blondin med laxskor. Men varför sitter du själv ifrån det? Jag fattar inte hur du tänker. Det var det fan inte alls. Det var där uppe bara. Vem fan har tagit här? Du har ju varit i köket. Vem fan har gått och muskna här? Ingen har tagit honom. Ja, jag vill inte att hönsen går upp. Men han är ingen social heller liksom. Ja, Hans, vad hände egentligen på Farmen? Ja, i fjol kan man ju säga att det var en monolog till början fjolsäsongen. I år har det varit helt klart en verbal korseld. Och nivån ibland kanske på ordförrådet inte varit det högsta. Varför blev det så? Det är ju en speciell miljö de befinner sig i. De är instängda tillsammans med människor som de normalt sett antagligen inte skulle umgås med. Och det är många veckor. När ni väljer ut de här människorna, ser ni till att de är så olika som det bara går? Ja, det gör man ju. Inte så olika som det går, men att man förhoppningsvis tror att det här kan bli intressant. Sen blir det inte alltid riktigt som man tror att det ska bli. Men säg att det hade varit 12 ornitologer som hade varit där, så... Ja, jag tror inte det här var säg där. Men det blev ju intressant. Det är ju liksom ett understatement nästan, att det blev intressant i det blev intressant. Gutte, vilket är ditt roligaste minne?
roligaste minnet somras är nog när jag varit överfallen av de här skogsmänniskorna som vi hade med. Jaha. Och det var ju någonting de hittade på alldeles själva. Så jag var helt ovetande och hela produktionen var helt ovetande. Mm. Så att de gjorde ett överfall på mig när jag kom med min gamla traktor och snodde salt av mig. Det var rätt kul. Ja, det var kul. Ja, det var kul i alla fall. Men har du återhämtat dig från den där säsongen som gick? Oh ja, det har jag gjort. Ja. Absolut. Tack för att du kom hit, Gutta. Tack Hans. Vi är strax tillbaka. Ögonblicket blir roligare om du delar det. Så varför vänta? Vodafone Live. How are you? På jobbet, älskling. Vi var först med pastan i Sverige. Så det är så. Ja. Pasta från Kungsörnen. Först i Sverige, störst i Sverige. Pasta. Pasta. Här är en liten sång om kärlek som jag vill. Video 4. Jönssonligan och Wallenberg är åter på jakt efter samma by. Oj, ja. Polisen. Det är hala som håglar. Ryska maffian som leverantör. Jag skjuter! Missa inte den vilda jakten när Jönssonligan dyker upp igen lördag klockan 9 i Video 4. Folk brukar undra var vi får alla idéer ifrån. Man har goda förutsättningar att få det här ursnyggt. Men någonstans kommer vi få användning för den här brädan också. De här två bakformarna har jag köpt på second hand. Och sätter man fast såna här julgransljushållare så blir det två mysiga ljuslampetter. Folk brukar undra var vi får alla våra idéer ifrån. För att få den att blomma riktigt så är det viktigt med en rejäl kruka. Kors i ärslet, sa kärringen som satte sig på lien. Hula, hula. Ja, Karl, jag tycker inte jag får något riktigt svar här. Var får ni alla idéer ifrån? Det är ju inte riktigt bara vi, alltså. Nej, det är en redaktion. Vi har ju våra kompisar också. Ja, och det, vi stjäl idéer och så försöker vi göra om dem till våra egna. Ja. Och sen får vi en väldig input från inspireras, alla. Inspireras, menar du? Ja, och sen så får vi massa brev och önskemål från tittare. Mm. Och så kan vi se exakt vad folk vill ha. Men du, hur många brev får ni i veckan? Vet ni det? Ber vi om något speciellt sådär, och om vi söker om badrum eller kök så får vi 100-150 per dag. Mm. Det får vi ändå, om folk som här tycker. Får ni mycket sådana här brev där de har synpunkter på, typ som de har på kockar, att de inte tvättar händerna eller att de inte har hårnät och så? Får ni sådana brev att de har synpunkter på? Att jag inte har hårnät är en del som är lite illa. Men det nätet finns inte.
Jag menar det att jag har spikar i munnen. Ja. Det blir de jättearga på, för då har barnen det, för att sen det har Martin. Och sen så att det går för fort och att man inte har hörselskydd och sånt där. Och det är ju så. Mm. Och det är många gånger så har vi ju rättat oss efter, va? Mm. För det är rätt. Mm. Hur är det, tycker du då, att jobba med pappa? Eller i samma bransch som pappa? Ja, för vi jobbar inte tillsammans så. Men det är jätteskönt att ha pappa liksom nära. För om man är tveksam eller så, så kan han alltid hjälpa till och så. Och ge tips. Mm. Det här är ju tid att få bestämma själv då. Alltså jag får verkligen inte vara med på de inspelningarna. Det skulle gå helt bort i tok, kan jag säga. Ja, det skulle bli jättejobbigt. Men du har din egen stil och ditt eget sätt. Det skulle det. Ja, välkomna tillbaka. En sak kan jag säga på en jävla gång alltså. Något nytt rekord på sträckan Dalarna-Stockholm kommer det fan i mig inte bli. Han åker på helvete långsammare än den där jävla gubbfan som bor granne med mig alltså. Och han sitter på helvete i rullstol. Inte har ni väl någon blåbärssoppa? Nej, tyvärr du. Åh, vad bra. Då tar jag en dubbel inbakad calzone med extra ost. Och så tar jag en sån här jumbo-cola. Ja, jag ska ordna det. Oh. Ja, jag är på väg till Agneta Schnurs karameller i Stockholm. Jag glömde ju säga det i början där. Och då, om man gör sån där långlopp, då är det verkligen viktigt att äta rätt för att orka så långt. Jag blev helt jävla skogstokig alltså. Vad håller Karl på med? Du ska till Stockholm nu! For a lot of things, Dad. Filmkritikens nestor, Nils Petter Sundgren, sitter här precis bredvid mig. Jag heter Wiklund. Du säger Wiklund, varför gör du det? Ja, det är egentligen en komplimang. Jo, jag har du Wiklund. Jag tar en gång. Jo, ja. Du behöver inte säga mitt namn, för du inte kan. Men du ska veta det. Snart blir festmannen överkörd och förlamad och hamnar på sjukhus. Naturligtvis eftersom han är förlamad. Men det räcker inte med det. Mikkelsens läkare, han är minsann gift och inte med vem som helst utan med frun. Eller rättare sagt, sin fru naturligtvis, men med en kvinna. Nej, fan också. Vad menar du? Han är gift med sin fru. Han är gift med sin fru. Okej, vi tar en fullt naturligt. En sederslös jävel. Ja. Oh ja, jag ska ha gett den här till Nils Petter istället. Därför att Anne Grian är som så ofta riktigt, riktigt fånig och plåthurtig. Alltså jag tycker att hon är alltså en styggelse. Hon är filmkonstens fiende nummer ett. Ja, jag känner inte alls. Inte jag heller, men jag har sett hennes filmer. Och hon har gjort sämre filmer, fler sämre filmer än vad Elvis har gjort. Och nu, mitt herrskap, så ska vi titta på ett engagerat och fankerat. Alltså det här är ju ett svammel utan like i den här filmen. Och det här brukar jag inte säga ofta, men jag hade gjort det här bättre själv. Alltså. Kommer du och jag få göra en sorts humorprogram istället för det här seriösa programmet när vi är tillräckligt patetiska? Det ser jag inte fram emot när vi är tillräckligt svaga. Snipp, snapp, på dröm. Hej, kacka, dröm. Snipp, snapp, snut. Vill du ha ett skjut? Ja, ni verkar kul när ni jobbar. Ja, han är spirituell, Hans Petter. Ja, ja, absolut. Var det han som sa er sista? Ja, jag tror det. Nej, det var Wiklund. Det är typiskt så. Men hur mycket käbblar ni med varandra? Märkte du väl? Ja, alltså det ligger lite grann i programidén att vi ska käbbla, eller att vi käbblar, men privat så käbblar vi väldigt lite. Jag brukar hålla med Nils Petter för att det ska bli lite trevligare stämning. Mm. I själva programmet däremot brukar jag säga ungefär vad jag tycker, och då blir det blir lite trassligt. Mm. Vad tycker ni om varandras filmsmaker? Vad tycker du om Hans filmsmaker? Hans filmsmaker? Ja, när han håller med mig så tycker jag han är alldeles utmärkt. Ja. Men annars så, jag brukar säga att han har rätt att ha fel. Det är hans privilegium. Det är ödmjukt. Ja, det är ödmjukt. Det här har rätt att ha fel. Om han hade det väldigt bra omdöme så skulle det inte bli en diskussion. Nu känns det ju där igen. Jag tror att det föreligger en missuppfattning där. Det brukar vara jag som har den korrekta åsikten. Ja. Och sen så säger Nils Petter fel och då brukar jag korrigera honom. Ja. Och det är ju intressant också, för ibland så biotittarna har ju själva fel ibland. Och då kan de så att säga jämföra med Nils Petters felaktigheter. Och sen så får de den korrekta analysen utav mig. Ja, här är så det är. Det är bra att han får säga så hos dig. Men hur är det att vara kritiker överhuvudtaget? Vad är rätt och vad är fel liksom? Vad är rätt smak och fel smak? Är det inte lite svårt att vara kritiker? Jo, det är jättesvårt. Nej, det är det ju egentligen inte. Det är lättare när man är två på sätt och vis för att man har någon som säger emot. Hur är det då? Sätter ni alltid tagningar direkt? Eller är det mycket omtagningar för er? Nej, jag sätter dem oftast direkt. Ja, ja, vi såg det här. Nej, det är mycket lättare att göra en direktsändning. För då är första tagningen som gäller och man är mer skärp. Och då sitter inte någon fan i kontrollrummet och säger att det här kan bli bättre.
Och med detta så tror jag att jag lämnar över till Fredrik och sporten. Vad skön gäsp du hade där, Bengt. Mm-hmm. Sånt händer när man går upp 3:30 på morgonen. Ja, det är olidligt. Mm. Eller hur? Ja, visst. Men du, när man kör nyheter så ofta som du gör, hur mycket rutin blir det? Ja, det är klart att det blir rutin så tillvida att man är van vid studiomiljön. Samtidigt är det nya nyheter. Och det här med tv-sändning är ju alltid någonting som ska göra att det tänder till lite grann den dag då det bara är rutin. Då tror jag att då är man en urdålig programledare. Mm, men du är aldrig nervös inför nyhetssändning? Jo, jag kan vara nervös. Det kan vara saker som är väldigt sena. Det kan vara saker som man inte har en aning om de kommer att komma fram. Det är klart att det finns ett visst mått av nervositet. Men jag vet ju att människor i kontrollrummet och jag, vi fixar det även om det skulle hända saker. Mm. Är det stor skillnad för dig att göra tv-gala och nyheter? Ja, alltså tv-galorna och underhållning är ju oftast mycket mer väl repeterat, mycket mer manusbundet faktiskt än vad en nyhetssändning är. Mm, jag tänkte på anspänningen. Är du mer nervös inför en gala? Nej, det tror jag inte. Jag tror att det är ungefär samma. Men som sagt, jag menar, det ska finnas ett visst mått av anspänning. Om inte så är det är det något fel. En kollega till dig, han har tagit fasta på de positiva nyheterna. Lennart Modig, vi ska få en rapport ifrån honom. Av förklarliga skäl innehåller nyheterna ofta allvarliga, för att inte säga dramatiska och negativa nyheter. Kanske inte så konstigt med tanke på hur världen ser ut. Samtidigt så får vi nyhetsreportrar ofta frågan där ute på fältet: varför tar ni inte upp lite fler glada och positiva nyheter? Jag har tagit fasta på det där och tänkte visa några glimtar ur nyheterna under året. Solskenshistorier, bagateller ibland, men sånt som ändå kan få oss att orka gå vidare efter en nyhetssändning. Och vi börjar i Falköpingstrakten. 78-årige Emanuel Claesson från Åsarp står och snickrar en busskur åt Falköpingsbygdens bussresenärer. I 6 år har Emanuel byggt busskurer för egna pengar. Pengar ska användas till något nyttigt. Man ska spara och så ska man använda dem till nyttiga saker. Detta är det nyttigaste jag vet. Efter Carolina Klyfts makalösa uppvisning i Europamästerskapen väntade folkets hyllning i Växjö. Men när en ung beundrare bad om en autograf behövdes lite hjälp från brorsan. Det är inte riktigt koko på mig, hon har ask och gas. Han säger att det är lite svårt att komma ihåg hur man skriver autograferna. Om man kan sitt namn så är det lugnt. Jag kan vara på Henke Mås. För mig är koko i gangko och den på mig bara gängko och gäng tillbaka. Ja, men vi står i gangko bakom längre och längre. Ja, det är inte lätt när det är så trångt. Sjaunja naturreservat brukar ibland beskrivas som ett mygghelvete. Men allt går att sälja och här är 2 myggguider i Porjus som väntar på att få guida Inlandsbanans resenärer till Sjaunjas myggmuseum. Men vad händer? Myggorna strejkar. Inte en enda mygga. Så det är väl någon miss någonstans. Jag har suttit här på Sjaunjamyren nu i 10 minuter- och inte sett en enda mygga. Vad säger du om det? Ja, det här var roligt att få se det här. Men det var ju inte en mygga här. Nej, jo, vi såg flera. 2 stycken. Myggfritt var det förhoppningsvis också när årets näckkandidater gjorde upp i Hackås i Jämtland i somras. Joel Berglund från Järpen blev årets näck. En ornitologisk raritet, asurmesen, som för en tid sedan förirrade sig från Sibirien till Masungsbyn i Norrbotten, orsakade folkvandring av fågelskådare till byn. Och byborna skaffade sig en egen hobby. De började samla observationer av fågelskådare. Jag kryssar fågelskådare för att det har blivit som en hobby här. Hur många skådare har du kryssat in? Ja, det är väl ett 100-tal tror jag. Man tror inte att det är sant att det, för den där lilla fågeln. Vi avslutar den här lilla årskrönikan med dramatiska bilder. Kanske årets bilder. TV4 Mitt rapporterade från en farlig rondell i Krokom med anledning av att en bil kört ner i en damm mitt i rondellen i halkan. Vad borde man göra åt den här rondellen?
Ja, skulle jag få bestämma då kör man i ett gruslass och fyller igen här. Ni ser ju här nu då. Ja. Det här var inte resigerande. Dramatiska bilder, men som tur var skadades ingen. Och att köra försiktigt är väl ett bra nyårslöfte. Gott nytt år! Dagens intervjuoffer heter Sandra Bullock. Nej, Bullock. Fröken Pungkuler. Dagens intervjuoffer heter Sandra Bullock. Bullock, inte Bullock. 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 Bullock, sa jag. Bullock. Bullock. Nu ska vi köra på lite allvar. Oh, ja. Jag är beredd. Kvällens teater. Nej, en gång till. Kvällens intervjuoffer. Inte kvällens. Programmets intervjuoffer. Programmets intervjuoffer heter Sandra Bullock. Och hon är i en ny film. Du vill göra? Ja, för nu fick vi inte med att de är osams. Det är det som är... Men det framgår inte det. Nej, det gör inte. Nej, då tar vi det en gång till då. TV4 har i år haft flera oerhört populära och prisbelönta polisserier som alla har dragit en miljon publik. Altså, hvad får han ud af? Hvad får han ud af at drikke sig fuld? Han holder angsten på afstand. Og hvad er det, han er bange for? At dø. Ja, yeah, det er jo det, der så rørende, ikke? Han slår ihjel, fordi han er bange for at dø. Välkommen hit. I Sverige är du väl mest känd som Fischer i mordkommissionen. Jag vet inte om svenskarna känner till dig så mycket mer än så. Kan du berätta lite om dig själv? Ja, jag är 37 år. Jag skådespelar från Danmark. Och spelar teater och film, mestadels film. Och det sista som jag har gjort, som jag också kan kolla på här i Sverige, är en film som jag älskar för evigt, som Susanne Bier har gjort. Mm. Hon har regisserat den. Finns det några likheter mellan dig och Fischer? Rollkaraktären Fischer? Rollkaraktär? Mm. Nej. Finns det några likheter jag menar? Men jag försöker alltid att göra någonting, hitta någonting som jag känner igen i en karaktär. Mm. Så fokuserar jag på det 100% och så blir det karaktären. Men det är inte så att det är något särskilt likt med jag, Fischer och jag och någon annan karaktär. Det är bara en karaktär. Mm. Nu ska ni spela in nya avsnitt. Vi kommer göra dem här till januari, februari. Vi kommer göra två nya episoder, men de kommer bli längre. Det kommer bli 90 minuter väl. Och de kommer hänga ihop. Ah, okej. Okay. Det blir två längre. Ja, det blir lite annorlunda. Lite okay. Längre. Mm. I februari så är det också premiär på någon kortfilm som du har gjort ihop med bland andra Persbrandt. Mitt i Persbrandt, ja. Heter Nu. Nu. Hur tycker du att det är att jobba ihop med svenskar och svenska skådespelare? Ja, det är jätteskojigt att komma iväg från sitt egen land. Ja. Mm. Och få andra ögon som kollar på dig plötsligt. Och nu är det bara dig som är Mats Mikkelsen. Du är inte någon särskild Mats Mikkelsen. Du är bara en skådespelare som jobbar tillsammans med andra människor. Och, mm. Så det var jätteskojigt. Och Micke är ju jätteskojig person att träffa, får man säga. Du har blivit oerhört populär i Sverige. Har jag det? Ja, men hur känns det? Ja, det känns ju inte så mycket. Därför jag inte har åkt till Sverige förut. Så jag vet ju inte så mycket om det. Du får njuta lite om det. Ja, jag ska åka till Malmö kanske och vandra omkring lite. Nej, men det är ju skönt. Mm. Vad gillar du att se på när du tittar på TV? Ja, mestadels ser jag väl sport för erkända. Vi har några sportstjärnor här. Jag såg det. Kajsa Bergqvist och Christian. Du får mingla lite med dem. Ja, jag har gjort det. Jag har försökt. Ja. Tack för att du kom hit. Tack så mycket. Ni kommer ihåg den här tävlingen som vi hade att ni tittare skulle rösta fram det roligaste klippet. Här har vi vinnaren. Det var jättebra.
Aha, jag mötte stålmannen i hissen i morse. Mm, jag har lite grön kryptonit i fickan här. Och den som tävlade och vann en resa för två till Alcudia Mallorca blev Katarina Leppänen från Göteborg. Grattis! Kajsa var iskall i dubbel bemärkelse på Münchens regnblöta olympiastadion och säkrade guldet på 1,98 i en mycket underlig höjdhoppstävling där Bergqvist från Sollentuna bevisade vem som är dominant i disciplinen. Släpp på tre då. Han var så lycklig, Kristian. Det var så otroligt skönt att se. Han bara hoppade och skrek av glädje och det var otroligt att se det alltså. Idag är det jag som är kung, så är det bara. Lyfts första seniormästerskap slutade i succé. 19-åringen från Växjö är bäst i Europa. Mer än tre EM-guld har vi inte tagit sedan 1946, så att det är ju ett speciellt år. Hur känns det att se de här bilderna? Det känns jättekul. Jag har faktiskt inte sett dem tidigare, så att, det är fantastiskt roligt. Vissa saker blir nästan ännu häftigare när man ser dem med lite distans där och man har kunnat smälta intrycken lite. Ja, för precis efteråt är det väldigt svårt att få den där frågan, hur känns det, eller hur? Ja, då är man bara i någon sån här lyckorus, helt hysteriskt i ett par dagar och sen blir en annan känsla när det har gått lite tid och man kan titta tillbaka. Hur känns det för dig, Christian? Jag får fortfarande gåshud faktiskt när jag ser det. Inte bara när jag ser mig själv utan jag ser liksom Staffan och Stefan och Kajsa och Karol. Liksom. Jag vet vad som ligger bakom det och liksom allt det bara lönar sig. Jag måste fråga er, hur är ni precis innan en tävling, en sån här stor tävling? Hur är det då, Christian? Jag är väl ganska lugn så. Det är klart att man går in lite mer i sig själv och kanske inte är så social som man kanske är annars. Utan det är väldigt stenhård fokusering på det som ska hända. Utan det här är höjdpunkten på hela året som ska liksom kulminera i förhoppningsvis medalj. Och du, Kajsa? Det är lite samma. Det börjar väl ett par veckor innan nästan att man går in mer och mer i sig själv. Och sista dagarna, då är man... Man kan prata med folk och sådär, men man kan bara hålla koncentrationen kanske ett par minuter och sen så är tankarna någon annanstans. Man upplevs dem som väldigt disträ, kan jag tänka. Vad jag är intresserad av, för att jag vet ju själv hur jag kan vara innan en direktsändning. Hur är ni mot er omgivning, er närmaste omgivning? Ja, frånvarande. Men i alla fall, ni är inte otrevliga i alla fall? Ja, man kan nog vara lite lättretlig också sådär att nu ska det vara på mitt sätt här. Och du? Ja, jag är nog lite mer vanlig. Kajsa, hon är extrem. Hon är kvinna, vet du. Vi är kvinnor. Vi har lite hett temperament. Jag måste fråga Peppe och Maud, när vi har såna här stora framgångar som i München till exempel. Vad betyder det för Sverige? Det betyder mycket förstås, eftersom idrottsliga framgångar för ett land, det återspeglas ju överallt. Mm. Inte minst när man ser Kajsa och Christian, barn och ungdomar som ser, folk som ser att Kajsa är bäst i världen får ju också en chans att se att de kanske själva kan bli det. Så det är jättehopp och inspiration förstås. Kul. Tack för att ni kom hit, Kajsa och Christian. Vi ska se hur det går för en annan stor idrottslegend. Ja, det är vi igen och jag vet fortfarande fan inte vad Gunde sysslar med. Ja, nu är det nog dags att skärpa sig om man ska hinna i tid. Men jag har varit en innovatör vad gäller att förnya skidsporten och ingenting är ju omöjligt, det är bara att kämpa på. Ja, det var inte en dag för tiden. Till Agnetas nyårsfest. Fort som jag att det börjar bli ont om tid. Ja, men vad i helvete är det jag ser? Varselbotten! Fanskapet åker bil! Det är helt otroligt alltså. Han tar bilen till Agnetas fest. Det har ju en stor skandal när Jürgen Klinsmann klippte sig. Nu har vi
fyllt på butikerna till Sveriges största mellandagsrea. Vi sänker priserna med upp till 50%. Vad sägs om en Nokia 3310 med Comvi kontantkort för endast 796 kronor? Vi startar imorgon. Välkommen! Smörgåsar. Man behöver inte ta det som en pik. Önskar våra trogna kunder ett riktigt gott nytt år. Och ni ska givetvis också få årets första och bästa erbjudande. Varsågod! Delta, dubbelfjärrande LFK Bonnell Resorbotten med komfortzoner och kraftigt tvättbar bäddmatrass. Hela året säljer vi den för 2998 kronor. Imorgon halva priset, endast 1500 kronor. Men kom ihåg, erbjudandet gäller endast imorgon torsdag. Men från klockan 9 ända fram till klockan 19. Gott nytt år och på återseende hos Jysk. Alltid bra erbjudanden. Den behöver nog lite... Är det inte dags att tänka om? Findus Feeling Great frysta soppor har redan allt. Färdiga att njuta. Läckert hälsosamma. Och fulla av härlig smak. Findus Feeling Great, lika gott som nyttigt. Såklart. För femte gången är de som kör BMW 5-serien enligt Motormännens stora nybilsundersökning Sveriges nöjdaste bilägare. Kulturvänner! Se en gala där Dan Ekborg utmanas att dansa ballett. Nej. Och Regina Lund att hoppa simhopp. Och hur ska det gå när Lena Philipsson ska ackompanjeras av Lars Leijonborg på scen? Det är dags för en artistspäckad direktsänd underhållningsgala till förmån för cancerforskningen, där alla bidrar efter förmåga. Jag gör inte det där. Henrik Jonsson och Kristin Kaspersen leder galan och Dan Bäckman varudeklarerar priser. En kväll för livet, 13:e afton, 8:30. Det började för 4 år sedan här i TV4 i ett torp utanför Skara så drillades de av slagerkungen Bert Karlsson och succén var snart ett faktum. TV4-bandet Friends gick och vann Melodifestivalen och så fick de det genombrottet som de flesta band bara kan drömma om. Ikväll sluts cirkeln när Friends gör sitt sista framträdande. Vi är vänner, vi är friends, någonting händer, ja det känns.
att idag kan vi alla vara med. Allting har blivit så mycket större än vad jag tänkte mig från början. För så sett var från början trodde jag skulle vara en flopp. Jag kommer ihåg den första spelningen vi gjorde. Den var helt... Oj vad vi var... Oj vad dåliga då. Du är så jävla snygg. Skojar du? Fan fett snygg. Nej, jag vill inte. Du får fan inte lämna mig. Och så kommer en ny jävla ragata. Här är ragatan. Vi märker ju nästan en gång att vi är väldigt lika och så. Och att vi är likadant temperament eller lika sura på morgonen och sådär. Och den växer dag för dag. Något är på väg att hända. Jag vill påstå att det är bra för Friends att de inte var. Det är bra med lite motgång faktiskt. Sluta! Är det skönt? Jag är evigt tacksam att jag fick den grejen att jag var rolig. Ni måste bli bra alltså helt enkelt. Ni måste bli kanonbra. Ni kanske uppfattar det som straff, men jag hjälper det faktiskt alltså att komma i ordentlig balans i livet. Nina, du rökar också. Du måste ta i lite mer här. Vi får gå in och köra nu. Ja, nu kör vi. Tänk på bröstakorden sen. Nu kör vi. Och nu är det över. Hur känns det att se de här bilderna? Tårar i ögonen. Det känns som det var väldigt länge sedan också. Otroligt länge sedan. Det är mycket man glömt. Varför splittras ni nu då? Jag har väl gjort det här i lagom dos. Och känns som att man kanske vill göra sånt som har stått åt sidan. Mm. Vad är det som har stått åt sidan? Vad händer nu till er? Ja, alla kommer vi någonstans ifrån innan. Så att vi ska väl gå tillbaka till det som man har gjort innan. Liksom, sjunga och spela på. Ja, vad är det? Men jag är jättenyfiken. Är det något ni kan avslöja? Vad ska du till exempel göra nu? Jag har alltid vid sidan om Friends varit på frilansat och spelat med andra band och mycket studio och sånt där. Mm. Tycker jag är kul att variera mig, så det ska jag fortsätta med. Mm. Och du? Jag skriver mycket musik. Du som är fett snygg. Mycket musik skriver jag själv och hoppas att resa mycket. Ja, det är ju härligt. Och ni, vad gör ni tjejer? Ja, vi jobbar faktiskt vidare tillsammans. Mm. Gör ni? Ja, det gör vi. Vad roligt. Vad är det för projekt? Ja. Vi ska väl försöka få upp en skiva, hade vi tänkt. Jaha. Det var en ja. Men känner ni att ni kommer att vara vänner för alltid? Kommer ni hålla kontakten nu efter det här? Det tror jag säkert. Det måste man nog. Ja. Är ni tajta? Ja, det kan man väl säga efter det här. Eller tiden. Tycker ni att det är jätteskönt att... Nu har levt så mycket tillsammans som vi känner varandra. Vi är väl så tajta som vi tycker det är skönt att vara ifrån varandra. Det känns lite vemodigt för mig också, för att ni har gjort väldigt bra ifrån er, måste jag säga, under de här åren. Och snart ska ni få spela för sista gången på scenen här. Men först ska jag prata med en annan god vän, Gunde. Ska vara här någonstans, så ska jag leta upp honom. Vi ses sen. Hej. Gunde. Ja, då är vi äntligen i Stockholm. Och det här förbannade fuskloppet med Gunde Svan. Han skulle åka skidor från Dalarna till Stockholm Magnetas fest. Men han tog bilen alltså. Och jag blev helt jävla skogstokig. För jag säger, nu skiter jag i det här alltså. Dra åt helvete! Ja men titta här då! Lexus har varit ute på stan och hämtat en flakmoped, eller var det den han kom hit på kanske? Men varför har du valt en så liten hund, Lexus? Ja, men jag är tjock och tung och han är liten och rapp. En röd boll. Och så får han en rejäl knuff och tappar balansen. Vi killen. Kan du resa dig? Ja, fan, jag är död ju snart. Nu är det Isor som gör entré. Han har skaffat en ny moped. Pratar du med mig, eller? Ja, det gjorde jag faktiskt. Vad ska vi kalla det där, då? Omvänt baklänges midjegrepp. Jag fick någon från rykare i huvudet där, men det är sånt det ska vara. Och så blir hon lite hånad. Den där gesten gick snabbt att lära sig. Du fick i alla fall 5 poäng. Vad härligt. Ja, men då får jag vara glad. Ja, jag tror faktiskt det. Och hon tappar nästan byxorna på kuppen. Ja, det är så gott! Ja! Så kan man också hänga. Gillar att hänga kvar så här också. Verkligen förnedra sin motståndare.
Ni är tillbaka på en grisbrink. Hej! Åh, vi har väntat på dig. De ja, det tog, det tog lite längre tid, vet du, man har lagt av sig lite. Så här. Du, varför tog du inte rullskydd? Ja, men jag var ju en halv meter snö hemma. Hej på er! Hallå, Gunde här. Han sliter dem med kläder. Va? Hej, Gunde. Mitt i ditt sabbatsår får vi hit dig. Det var ju skönt. Ja, man får ju försöka hitta på någonting. Du har tränat bort julmaten. Ja, men nu är den borta. Nu är den borta. Men du, hur går här utvecklingsåret som du har nu? Ja, det har väl inte gått riktigt planenligt att jag ska kunna leva i nuet och ta dagen som den kommer och sådär än, men jag är på, en bit på väg. Det är det som är målet, ja. Att leva i nuet? Ja, att kunna liksom, titta ut och fundera på vad gör jag idag och sådär lite. Mm. Och inte ha en enorma framtidshorisont. Men har det skett någon förändring då? Ja, med barn och så här har det blivit mer tid och så det är en bit på väg där, men det är fortfarande en bit kvar. Mm. Håller du i form då? Ja, bättre nu i alla fall än på länge faktiskt. Ja, så gör du det. Tränar du varje dag? Nästan varje dag. Ja. Nu har det kommit snö och sådär. Så. Skönt. Ja. Härligt. Du då, Johan, hur håller du i form när inte gladiatorerna? Ja, det blir inte så mycket skidåkning. Det blir inte? Nej, faktiskt inte. Men det blir lite innebandy. Aha. Och squash. Aha. Lite sånt där. Som jag orkar du med sådana konditionssporter? Ja, jag brukar säga den här köttbullen är det fart på. Så stånka på. Och ni tänker på vad ni äter och så? Ja, det ska ju vara gott. Ja, stoppar du i dig pizzor emellanåt, gör du det? Nej, inte så ofta, men det händer faktiskt. Mm. Jag behöver inte räkna det på samma gram så där som du har varit förut. Eller? Du då? Äter du bra mat? Man sköter sig. Jag brukar säga att man sköter sig lite grann i veckorna så kan man grisa på helgen. Ja, det är bra. Man kan ha en grisdag. Ja, det låter bra. Vi kommer att få bekanta oss med något mindre hälsosam familj här i TV4 framöver. Det är nämligen en av världens just nu mest populära kändissåpor. Och Hans Wiklund, han fick en exklusiv intervju med Kelly Osbourne. Crazy. Hey, but that's how it The only people who would know who we were, like me and my brother, would be like my dad's fans and people who go to Ozfest. And now it's so weird to be known as like a celebrity. I'm not, I'm in a bad fucking mood now. What? I nearly set the kitchen. Oh, shut up. Is that your fault? Someone's wait till your mother starts with me. We got a lot closer because we've had to spend more time with each other than we ever have. Like every day, all day. Instead of us going off and doing our own thing during the day, we're together all the time. Love can be so fine. I know I'm complete when I hold your hand in mine. I'm flattered, but I don't want to be a role model because I make enough mistakes myself. It's Kelly. Stop it. Why are we married? Why don't you shut the fuck up? Oh! Oh, hey! Hey! Stop! I don't find us dysfunctional at all. I just think the way we do things is just a little different. I would just really appreciate some fucking credit. Well then, Kelly, what the fuck do you want me to do, Kelly? Hi, I'm Kelly Osbourne. Look out for me on the Osbourne starting the 27th of January. That fucking crap on you, though. Ikväll har vi tittat på vad som har sänds under året och nu ska vi få en glimt av vad som händer under 2003. Talismanen, ja. Ja, den vill jag gärna ha tillbaka. Men du, kom ihåg, inte en mordplats till, va? Fy fan, det ska bli så jävla skönt att slippa se den. Anfall! Riven där rackat pungen. Fram med knölpåken. Nej, för nu är Lillsnorre arg och tycker vi ska vara glada när vi ska plundra. Det glömmer Lok, det glömmer Lok. Och jag är Lok. Jag har sagt det. Det är jag som är Lok för hundrade gången. Det är inte klokt. Hej Christian. Hej, hur är läget? Ja, det är bra. Vad kul att se dig igen. Detsamma. Du har varit pappaledig. Ja, precis. Hela det? Året. Det var fantastiskt roligt. Jag har varit mycket på knäna och brottats och torkat spyor och varit på biblioteket. Det är jättespännande. Mm. Hur är du som pappa egentligen? Jag är noggrann. Mm. Vad innebär det? Punktlig, håller tider och noggrann med att vara rolig.
och leka mycket. Släppa fram lusten. Ja. Hur känns det att vara tillbaka då? Jättekul, verkligen. Vi är redan i full gång förstås och planerar. Vi börjar någon gång i mitten av februari. Mm. Och då måste man boka gäster och göra sketcher. Mm. Vad händer nu? Är det några stora förändringar? Lite grann är det. Mm. Vi kommer att känna på pälsar. Vi kommer åka till Italien. Vi kommer låta publiken smsa till varandra. Och sen så har vi det här bråket med Dan Bäckman som vill ha löneförhöjning. Så att det, han blir jättekonstig. Okej, det kommer gå som en röd tråd under hela säsongen. Ja, men vi har inte råd att ha honom kvar. Så att han kanske inte ens dyker upp. Vi får se, vi är mitt i förhandlingarna. Thomas Boll är inkopplad. Då är det viktigt att följa serien nu alltså. Ja. Så att man får se hur det går, för ja, Dan Bäckman om inte annat. Och så är de stora stjärnorna bokade och klara. Ja, kan du nämna några? Nej, jag skulle, men jag fick inte. Du fick inte? Ja, tyvärr inte. Ja, men då får vi försöka. Så att om några veckor så berättar vi det. Det här med att känna på pälsar, vad var det? Ja, för det kan man göra på olika sätt. Ja. Alltså om det är strävt eller inte. Och så kan man tävla i det också, i realtid. Det blir spännande, kan ju förfölja det och göra egna antingen. Jag ser jättemycket fram emot. Ja, kul. Och ser det. Kul att du är tillbaka, Christian. Tack så mycket. Tack, tack. Då är det dags för TV4-bandet Friends att spela ihop för sista gången. Tack alla ni som har varit med ikväll och tittat. Vi lär ju ses en hel del till under det här året. Gott nytt år. Varsågoda, Friends. Say you will, say you won't. It don't matter if you don't. I will always keep on loving you, I swear. Take me down, lift me up. I will never ever stop. So say you will or say you won't, I don't care. I remember a year ago, but now it's all alone. Didn't know what to say or do, I didn't have a clue. Throughout these years, so many tears, I never let it go. Say you will, say you won't. It don't matter if you don't. Understand, I will always be loving.